så att det blir saker på... Nu kommer det folk! Vad fan? Hej! Välkomna! Paulina. Jag och Fredrik stod och rev hönshuset och sen så ser vi tre personer spatsera på vägen. Vi är vindarna! Kul! Men det var inte så svårt att klura ut att det var de tre som vi faktiskt bäddade och städade för. Maria. Hej, Fredrik. Hej, Maria. Det känns ganska häftigt att de är här. Man tror nästan inte att det är sant riktigt. Trevligt, Lina. Det vet jag nu. Hej. Det är liksom tre kungar som kommer. Tre drottningar. Alltså det är queen alltihop. Ja, det var en häftig upplevelse. Grattis till finalveckan. Tack så mycket. Börjar vi? Kan ni få visa runt oss lite? Ja. Kan vi börja med... Vi är ju inte så många nu längre. Man visste ju att Lina skulle bli lite starstruck. Och det blev hon nog också. Hon blev ganska högröd i ansiktet. Ja, men som ni ser, golvet har knappt torkat till. Men alldeles nybäddat, eller hur? Ja. Det är helt sjukt att de står här med oss. Det är jättehäftigt. Jag ser helt klart upp till dem. Nu ska